På gladheten så är vi jag, Henrik, och Victoria och vår son Melvin. Och 148 getter, en hund, en grand danois, 4 katter och en igelkott. Och 3 fjällkor. 3 fjällkor, just det. Det började med att jag jobbade på Hovdala, köket. Där kom en ny vaktmästare, en stilig vaktmästare. Sen fick vi väldigt bra hjälp i köket med allting. Och sen tog det 1,5 år så gifte vi oss. Och då tog vaktmästarhjälpen slut. Ja, vi träffade en man som heter Bjarne. Han är kommunens idéspruta. Ja, och han la fram en tidning framför oss där det stod om getost och om majorier. Ni kan ju satsa på det. Victoria är duktig i kök och det är inte så långt ifrån det till Ysta. Och nej, vi ska hålla på med får. Det var vår grej liksom. Men någonstans där bak så sådde han ut frö. Vi gör vår egna ost naturligtvis. Vi gör fetaost och laktiker, egen getmjölkstvål och så vidare. Osten vi gör hinner vi göra och ställa ut i montern och sen så försvinner den. Ett angenämt bekymmer. Jag har kommit farbröder med blommor och äntligen är ni igång och det är så roligt. Och vi kommer fler gånger och så kommer de när de har gäster. Och ja, det är himla mycket positiv respons runt om. Ja. Den största fördelen med att bo där vi bor är ju att vi bor på landet. Vi har den fantastiska naturen runt. Men det tar oss 10 minuter så är vi inne i stan. Och där, jag menar, i Hässleholm finns allt man behöver. Och vill man ha mer så är det bara att hoppa på tåget så tar det... Ja, det kan ta en halvtimme så är man i en stor stad.